Hallo, schnell Alexio! Jag är Cyrus. Ibär. Den här gav sig män. Jag är Alexio, Alexio. Ska du inte säga något? Han är störst vän! Sebastian, jag kan ta en titt! Alexio! Du, jag är din största fan! Jag är din största fan! Jag är din största fan! Ja, jag tycker att jag hatar honom. Men Alexio! Hallå!